Hej! Idag är vi här på kolonin igen. Och vi tänkte fira in sommaren som är här. Och det här blir faktiskt den sista filmen för sommaren. Sen kommer vi tillbaka till hösten med nya filmer, nya tips och tricks som ni kan göra där hemma. Men häng med idag! Då ska vi göra en liten sånglek, tänkte jag. Åh, spännande! Ja. Mm-hmm. Och det spelar ingen roll hur bra man sjunger eller så. Utan det här handlar om att komma på en låt så snabbt man kan. Och man kommer på den här låten utifrån det som personen innan sjunger. Så att en person börjar att sjunga en låt. Och sen så det sista ordet som den personen sjunger ska nästa person börja sin låt med. Men om Elise börjar så sjunger hon en låt. Och när du då sjunger ditt sista ord, som kanske är sol, då ska den som kommer på någonting snabbast, sol, vind och vatten. Och då fick jag ett poäng då. Ah, det gäller att vara snabb och direkt. Yes. Mm. Så den som kommer på snabbast, en låt med ordet. Hur vet man när det är dags att börja att sjunga? Alltså, är det givet att man ska sjunga färdigt en vers eller en refräng? Eller kan man sluta mitt i? Ja, jag tänker att ni kan sluta precis när ni känner er klara. Då måste man ju också vara lite med. Och då kan man ju visa det. Jag visar att jag är klar när man sjunger sista ordet. Är ni redo? Yes! Ja, vi är redo. Okej, så att det här kan gå ganska hetsigt. Och det kan också vara väldigt svårt. Så att det vet vi inte. Vi bara slänger oss ut och ser vart vi landar. Ja. Okej, då kör vi. Jag börjar. Vänta, snart är det jag som är kung. Kung, kung, kung i baren. Bara någonting. Men vad händer om ingen kommer på en ny låt då? Ja, om ingen kommer på någonting, då får den personen som sjöng den sista låten sjunga en till sång. Eller fortsätta några ord till kanske? I ja. Samma sång? Ja, det kan man göra också. Då blir det ju nya, ja, nya ord. Ja. Jag har en förslag. Ja. Nu är det gott att leva på en sommardag. Här står Adam och Eva, här står du. You are always on my mind. You the one that I'm living for. For all those times you stood by me, for all the truth that you made me see. Du måste finnas, du måste, jag lever mitt liv genom dig. Havet är djupt. Havet är djupt. Make a noise and make it clear. Boa hela natten. Boa hela natten lång tills du upptäcker dig. Au, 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 au. Okej, ja. Skål och tack. Ja. Boa hela natten lång. Vi skulle kunna sitta här hela natten, tror jag. Det var väldigt kul. Och ja, man kan ju hålla på hur länge man vill. Lycka till! Lycka till! Lycka till! Ni kanske är lite hungriga, ska vi fixa lite käk? Ja! Ja, då sätter vi på grillen. Ja, kul! Gott! Hej! Nu sitter vi här i växthuset igen. Här har jag en bok som jag hittade i bokhyllan hemma. En ordlista. Det finns ju såklart ordlistor på nätet också. Så det kan man ju göra precis som man vill. Nu handlar det om sanning eller lögn. Elise här, hon kommer vara vår sanningsdetektiv. Och vi ska slå upp ett ord som ingen här kanske vet vad det betyder. Framförallt inte Elise. Två av oss andra kommer att berätta en lögn om vad det betyder, men en person säger sanningen. Och nu gäller det för oss att vara så trovärdiga som möjligt och för Elise att vara så smart som möjligt och knäcka koden om vem som säger sanningen. Är ni med? Mm-hmm. Så det gäller att ha pokerface. Yes! Nu är det dags att välja ett ord. Och då ska det vara ett som inte Elise vet vad det betyder. Det är därför de är bra de här gamla ordböckerna, för det finns så många ord som vi inte använder idag, eller hur? Ja. Då får ni vara med och välja här.
det? Mm. Det var bra. Spot Street, känner du till det? Nej, vad är det för någonting? Spot Street. Nu blundar du. Nu börjar. Jag kan börja. Jag vet inte om du har sett Villa Western-filmer. Så du vet de här skalarna med stupid öppning som man spottar i på barna. Det är en Spot Street. Aha. Nej, nej. Alltså det låter ju bra, men nej. Spot Street, det är en liten insekt faktiskt. Nej. Spot Street, det är en, vad ska man säga, en rymdfarkost som skickades upp till månen tidigare, som heter Spot Street. Ja, det här är svårt. Alla låter ju som att de skulle kunna vara rätt. Självklart. Men jag tänker lite att ibland så är det kortaste det mest uppenbara, kan man säga. Så jag skulle säga att Sara har rätt, eller? Ja! Vänta nu, var det jag som vann? Nej, det var ju du som vann. Båda där. Ska vi ta en till? Så ska jag gissa nu då? Ja, ska vi ta den? Ni får säga. Ja. Kan du den? Vilken? Rustig buss. Nej, det kunde jag inte faktiskt. Rustig buss. Det låter som så här ryssebuss. Vad heter de här? Ja, ryssebuss. Ryssebussen. Ryssebuss. Okej, jag blundar. Okej. Är ni klara? Okej. Ryssebuss. Ja, det är faktiskt en pojke som inte... Alltså en bråkstake, helt enkelt. Ah, okej. Det kallar man en, vad ska man säga, en buske som är väldigt... Du börjar skratta innan jag ens har tappat. Som en häck som är väldigt spretig, som inte är liksom ordning och reda på, som de inte har varit där och beskurit. Ah, okej. Det är en norsk maträtt. Fermenterad rökt ål. Rustibus. Rustibus. Oj. Jag går på Elis här. Yes. Var det sant? Ja. Jag vet inte, jag bara fick känslan av att det var med så här lite latinskt uttryck för bråkstock. Ja. Att det kunde vara så här. Och ingen rökt ål då alltså. Nej, men jag vet inte. Jag hade kunnat gå på det. Men bara att vi sa rustibus precis nyss, så ja. Tänkte jag, det kanske därför han sa norsk. Att du sa dansk, då hade jag gått på det alla gånger. Ja, men det är kul. Ja. Rustibus. Tänka mycket. Ja, det gäller att vara snabb och öva på sin trovärdighet. Och ska man spela teater är inte det så himla dumt faktiskt. Ibland åker man på att säga repliker som man kanske inte riktigt tror på. Men då gäller det att hitta trovärdigheten ändå. Lycka till! Då var den här terminen slut. Och vi är så glada att ni har varit med oss och tittat på våra tips och tricksfilmer. Och vi ses igen till hösten då vi är tillbaka. Vi tackar så mycket för oss och önskar er en underbar sommar. Ha det fint! Hejdå! Ha det fint! För nu tackar jag livet och höj mitt glas. Jag tar inget för givet, baby, du och jag. För nu tackar jag livet och ingen jävel kan hindra mig. Vem har sagt att dagar som gått kommer igen? Lev nu då sen. Ja, vem har sagt att dagar som gått kommer igen?